Shoot. Hjärtligt välkomna till 2013 års Polka Mayhem. Eller som den gode Guevara sa, Polka Oerte, Polka eller döden. Och till det behöver man lite olika prylar. Jag tar dem i prioritetsordning först då. Ordentligt med en fin singlemalt. En bag-in-bob med något sorts vin. En plastbytta. Lube. Divätoxid. Socker. Ättiksspriten. Rött ska det vara, karamellfärg. Pipparmyntsolja. Digital termometer av god kvalitet. Och tillika en digital våg med tarefunktion. Jaha, men om vi ska ta och kicka igång den här skiten då. Jaha, då går tjugan i. 1 kilo ska det vara. Varken mer eller mindre. Värma oss 1000 gram med stormsteg här. Amanda, vart inte mycket. Tare, 400 gram vassen. Som vanligt låter som pappa häller av potatisen. På söndag morgon. Torr i flabben, nå jävulst. Ha. Vi jobbar givetvis induktionscell här. Boosta direkt. Stones är alltid bra också, så man kommer i sitt rätta groove här. 150 grader ska det här träcket upp till. Sen blir det åka av. Ja, hej. Nytt för i år, som vi har gjort lite förändringar alltså från förra året. Det är att när vår smet kommit upp en temperatur av 150 grader kommer den att hamna på denna smorda marmorskiva. Där kommer vi låta den ligga och svalna till cirka 70 grader innan vi börjar bearbeta den. Kan vara där det har skitit sig lite någon gång tidigare. Åh, vilken lång dag. Jag såg det också. Det blir så mysigt på Här ser man rutinen av någon som har jobbat med TV. Börjar med att lägga ner termometern på höger sida med bortvänd display. Han inser sitt misstag och vänder på den. Vad är vi uppe i? 106,5. Fan vad det var varmt och knävan. Ja, musbränd. Jag kör nu. Nu är uppe i 150 grader. Smeten kommer att hällas ut på marmoren. Kommer att bli den vita grisen. Detta är fars med jävlar. Statsanställd på en lönedag. Den där. Ta bort det röda på den. Annars kommer det att bli rött in i det vita. Här, det kanske går bra. Är nervös på den här röda? Har du någon varm yta där? Ja. Stuck in the middle.
Fan! Vart har du saxen då? Blir det stångar nu? Det är 30 socker där. Fan vad ledsen det är. Får du fan fixa nya plommor du ska äta där? Jaha, innan batch 2 dras igång här nu för att finpolera den sista touchen här så må vi tanka. Det blir single malt. En vecka. Du måste vara med här med den här utsmängen. Nej. Då kör vi då. Fan. Håller du en sånta? Ja, det är 150. Jag kör, det är bärnstensbergat. Game on. Jag börjar borta. Ja, börjar borta. Jag ska ha den här snart. Pulsen går upp. Temperaturen går ner. Träck ut den här. Nu kommer jag att agera krok här så. Då kommer du kunna kroka runt min näve. Jag hade druckit lite whisky. Det är ingen deg det där. Ja men det kommer bli det om du jobbar framåt sådär. Vad vi kör. Efter två epic failures där det mesta gick emot oss så har jag nu ringt upp vdn i Gränna och fått lite värdefulla tips angående temperaturer, mängd olja på marmorskivan. Jag bytte margarin och så körde vi Gränna. Så nu kör vi tredje batchen. Det går så inte bara att stå och gapa för att det ska ordna sig själv. Ingen jul utan polkagrisar som Ernst brukar säga. Samma proportion som tidigare. 1 kilo socker. Vi har köpt 4 kilo till här nu. Vi har 4 batcher på oss. Jag hade, min blygsel förbjöd mig att fråga på receptet på socker och vatten. Jag tror att det ligger rätt bra där. Men vi ska jobba med lite lägre temperaturer. Det är en pizza. Jag ska göra pizza. Det var det. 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 Men det är bara en jävla sörja.
Ja, men har du några olja på händerna? Nej. Tonna kan du. Rengör. Nu är det, måste inte säga nej. Ja. Polkabagaren. Och sen. Och pratar du också? Ja. Nu kommer du ner där. Ja, vilken tjock. Ja, det här är fint. Mera rött. Jag behöver det här. Lägg på en sträng till så är det här. Ja, en gång. Den här som är lite bråkig. Riktigt vit. Supersnygg. Åh, oh, kolla den! Åh, oh, kolla den här, Anna! Den här! Vad gör du karra där, Mira? Hon gör stäng. Mm, Maggie, du är jättefin. Du fan, det är inte ens panik. Åh! Klippte med fingret. Mamma, titta! Mamma, titta! Jättefin.